Nej. Filmar du? Nej, och kan du se dem? Nej, jag tror inte det var en hård, hör du. Det är samma då. Gas då! Gas! Vänta, det är turbo nu! Varv nu! Nåja, nu är turbo! Nu satan, nu är satan! Tjän, jag var inne det tror jag. Jag ska dra mig hit. Ja, det är det med hädde. Men nu satan, går det! Aj, satan! Satan! Fan! Dra på då! Turbo! Oj, satan! Vet du vad jag gör? Gaj som satan, ja! Sorry. Go no. Nej, jag sitter och öppnar mig nu. Jag var så jävla bakkörd. Yeah.